Hejsan och välkomna till en ny vlogg. Det är december nu, men the queen av att lägga upp försenade vloggar är här igen, hello. Så vi är i september. Ja, det är precis efter alltså att min kille fyllde år och vi var på Yasuragi. Det är liksom direkt efter det. Så varsågoda. Hej på er, nu vloggar jag på min telefon, så det är verkligen sämsta kvaliteten någonsin. Nu är klockan 9:15 på morgonen. Jag är inte van att gå upp så här tidigt, det vet ni. Och jag måste nysa, tror jag. Nej. Jag ska till vårdcentralen. Idag, jag fick tiden i förrgår, så det gick väldigt fort. Det är nämligen så att jag har, i söndags när vi åkte hem från Yasuragi, så började det göra jätteont i mitt högra bröst. Och jag trodde att det var på typ piercingen som var smutsig eller någonting. Så att jag tvättade den och tog ut den och allt sånt när jag kom hem. Ingen skillnad. På måndagen, oh my god, jag hade så ont. Och jag hade så ont. Och en stor knöl här under liksom bröstvårtan. Och det är fortfarande, alltså det är ont att ha liksom tyget på här. Så att det är verkligen svinont. Och jag ska till vårdcentralen på en gång. Och fick en tid på en gång också. Så ja, igår till och med fick jag tiden. Jag skickade, för jag ansökte om tiden i måndag, så fick jag tiden igår till idag. Gud, jag måste. Vad är det för väder? Det är typ lite dåligt. Men jag hoppas ju självklart inte att det är något allvarligt. Så. Men jag får se om jag blir ivägskickad till Akis. Eller om de gör någonting där. Jag vet inte. Jag vet inte hur det fungerar. Men det har en känsla liksom som säger att, gud nej, jag ska ha det här på mig. Som säger att jag kommer bli skickad till Akis. Ah, jag måste gå nu. Svart blir idag. Den här köpte jag på Loppis Poppis. När Frida jobbade. Men okej, det var bara det jag ville säga. Så uppdaterar jag under dagen. Så, alltså gud vad fort det gick. Jag trodde verkligen att de skulle bara skicka upp mig på Akis och det ska bli en dryg, lång dag liksom. Men det gick så fort. Alltså, jag kom in. Sköterskan kände lite grann. Och sen hämtade hon en doktor. Han kom och kände och jag började grina för att det gjorde så jävla ont. Och sen sa han att han tror inte att det är cancer. Men att det kan vara en typ av infektion i bröstet. Vet inte vad det beror på. Dock. Jag har aldrig haft problem med mina piercings så. Men det hade varit skittråkigt om det var piercingen som orsakade en infektion. Alltså det är verkligen det sista jag vill, inte ta ut dem. Men, nu är det gjort och jag är skittrött. Vad är det nytt? Något nytt, hallå? Nej, inget nytt, jag är trött. Jag är hungrig, som vanligt. Jag har handlat på Ica. Jag köpte en räkstubbe, eller en blandstubbe heter det. En grillad kyckling,
potatissallad och 3 donuts. Så det, jag ska äta lite nu. Och sen vet jag inte, hej gumman. Jag vet inte om jag ska bara lägga mig och chilla. Ikväll ska jag podda med Frida. Så ja. Jag känner att jag vill bara ta det lugnt liksom. Jag orkar ingenting annat. Jag är typ slut i liksom kropp och hjärna och allting. Och imorgon, alltså från och med imorgon kommer det bli väldigt stressigt. Fan, här är sne. Jag har en ny tavla. Visst blev det fint? Alltså den är absolut inte centrerad överhuvudtaget. Men det fanns ju en skruv där så att jag bara hängde upp den. Nej men imorgon och sen fram till typ... Ja... Torsdag nästa vecka. Så kommer det vara jättestressigt. Så att... ja, jag vet inte. Jag vill bara ta det lugnt just nu. Och jag känner att jag skulle... Nej, jag skulle ta apoteket! Fan, jag skulle köpa Alvedon. Det var det jag skulle göra. Jag skulle köpa Alvedon. Jävla skit. Jag skulle ta 2 Alvedon och en Ipren. Åh, nej. Okej, jag får nöja mig med bara Ipren tills vidare. Men vi hörs. Men hallå, jag har... inte naken. Eller alltså jag är det, men... Jag har en handduk på mig, så... Kom inte här och tro saker. Hej på er! Nu är det så att jag har precis kommit hem. Och... jag har jobbat. Det har gått bra. Frågetecken. Alltså relativt bra. Jag... what the fuck skulle jag säga nu? Ja, när jag var på gym, jag var på gymmet efter, okej, så här. Jag jobbade. Ett, jag har tappat en nagel. Sen var jag på gymmet som vanligt efter att jag skulle jobbat. och medan jag höll på där så ringde det ringde en kvinna från mammografin och jag ville boka en tid med mig, vilket jag kände att fan var skönt att de ringde och inte skickade ett fucking brev. Så jag fick på onsdag nästa vecka fick jag en tid typ 8 på morgonen. Så jag ska jobba liksom tisdag till onsdag. Så att, men jag är så otroligt nervös över den här mammografin. Jag har aldrig gjort en mammografi i mitt liv. Jag har bara hört från min egen mamma, som varenda gång har gjort den, att det gör så fucking ont, jävlar, fan! Alltså hon har svurit så mycket över hur ont det gör. Och jag vill aldrig göra det. Men nu måste jag göra det, alltså den här knölen, alltså det gör så otroligt ont att bara så här, ja men typ ha det här tyget mot, gör liksom ont. Så att när folk vill krama mig och så här, det är så här, aj. Så det är ju inte toppen. Men hur som helst. Och hon var såhär, fan om du... Jag sa det till henne att jag hade en tid. Och hon bara, aj, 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 det är skitont. Jag bara, vad bra. Då gör det liksom dubbelt för ont för mig som redan har ont. Så att jag känner typ så här. Kommer jag svimma av den här smärtan? Jag har svimmat av smärta tidigare. Så att... och liksom när jag var på... läkarbesöket när han höll på och tröck och då, alltså jag grät. Det är fan ont gjorde. Så att jag är så nervös. Jag är livrädd för hur det här kommer gå. Och liksom aj. Alltså jag är så rädd. Alltså när ni har sett det här har jag ju redan gjort det självklart. Men ja. Jag har i alla fall, alltså 3 paket. Vad är det i paket? Ett av paketen vet jag inte vad det är för någonting faktiskt. Och sen har jag tagit hem
3 stycken skor från jobbet. För att jag köpte 2 par nya. Varför släcker jag? Jag ska in hit. Jag köpte 2 par nya. Vi ställer bort er här och så får jag prata med er. Okej. Okay. Jag har faktiskt ett kylpaket. Men den kommer jag inte öppna någonstans. Alltså varken här eller på liksom TikTok eller någonting. Gud vad mörkt det är. Faktiskt. Men. Här i min fina stripper shit påse. Har jag mina 2 nya skor. Och de är så otroligt tråkiga. Alltså det är typ de tråkigaste jag har. Men jag behöver sådana som är väldigt så här plain. För att alltså de gånger jag liksom. Jag bara inte vet. En svart. Alltså trodde ni någonsin att jag skulle köpa en svart sko. Alltså en strippsko. Svart strippsko. Extra hög. Jag tror att de är 8. Inches. Så. De här har jag använt en gång på jobbet. Och sen de här gulligulsarna. Alltså de här är storlek 35 och jag kan ha dem. Det är helt sjukt. Jag har ju liksom 37 annars. Men alltså pleasers, deras storlekar är helt åt helvete. Såna. Alltså typ tofflor. Som jag vill kalla dem. Folk skrattar när jag säger att det är tofflor. Nej men alltså, så enkla. Luktar nytt. De här har jag inte använt. Jag har bara provat dem. Så att det är verkligen så här. Det är nya. Jättetråkigt. Men jag har då alltså släpat hem 3 par. För de här hade jag i mitt skåp. Ni känner de här. Alltså vi älskar dem. De har liksom, glittret här har börjat försvinna eftersom jag ofta så här åker ihop med så med dem. Och sen är det liksom lite vitt. Jag ska försöka göra rent och sen såklart i fram skitigt. Men och de här kanske inte ska ha i sängen för de här är på toaletten. Men de tog jag hem så nu har jag bara ett par såna här fast i vitt i skåpet som är mina liksom tofflor. Oh, gud. Vad mer? Den och den ska till gymväskan. Oh. Vatten. Alltså jag var så kissnödig när jag kom hem från gymmet. Alltså jag sprang in. Jag hälsade inte ens på Luna. Jag bara sprang, slängde allt och sprang in. Alltså jag tycker inte om så här rent bubbelvatten så här utan smak. Men den här Ramlösa, det är så pass lite bubblor i dem att det är liksom typ gott. Alltså fattar ni? Jag köpte självklart stjärnor när jag åkte till jobbet igår. Jag köpte 2 stycken såna här blåbärssoppa. Så jag drack en till liksom frukost. Och sen köpte jag 2 av de här. Alltså de är så goda. Så att jag har ätit en. Nu måste jag äta typ kyckling eller någonting. Kyckling och potatissallad tänker jag. Innan jag går och lägger mig. Så får jag lösa allt det här sen. Vart det ska vara och stå och så. Men jag tänker att jag ska öppna de här. Det här är ju bokstaven till Hayleys present. Och jag ska träffa henne första gången idag. Oj vad liten den var. Alltså jag har verkligen betalat 48 kronor för den här. Alltså den här kostade 9 kronor. Men sen frakten var skitdyr. Så att det var så här 48 kronor. Okej. Okay. Vad bra. Men. Och kylpaketet får jag öppna. Alltså. Sen typ ikväll eller någonting. Jag har ingen aning. Jag känner mig så stressad. För nu måste jag somna. Alltså ganska snart. För klockan 2 ska jag träffa Kim, Pontus, Skyler och Hailey. I parken. Vi ska fika och jag ska få träffa henne. Men hon kommer inte få sin present nu. Eftersom det är inte knepigt för dem att ta hem det. Men det här. Jag hoppas att. Ja! Det är det! Det är sån här self-defense kit. Oh my god vad trevligt. Vad mycket det var.
Vet ni vad? Jag visar det här sen med min riktiga kamera också, för nu filmar jag på mobilen. När jag har tid, när jag ska fixa ordning den där. För nu måste jag verkligen bara ställa undan allting och sen äta och gå och lägga mig. Men vi hörs när jag har vaknat. Fy fan vad trött jag är. Alltså jag tror jag sovit kanske, alltså max 2 timmar. Så jävla trött. Åh, fan. Och jag vet inte varför, men jag liksom, alltså när jag kollade mig, jag var på så bra humör. Men nu, not so much. Jag vet inte vad det är, liksom varför. Jag har i alla fall limmat tillbaka min nagel. Jag tänkte att jag skulle göra om nageln, men alltså det får jag ta sen liksom. Jag hinner inte göra det nu. Jag vill göra om alla naglar i alla fall. Om jag ska göra om dem. Och imorgon hinner jag inte heller. Åh, gud. Alltså det är 12 grader ute. Det står typ så här regnskurar. Alltså det gör så jävla ont. Jag kan inte ha någon fucking BH heller. Så att... Vad är det här? Jaha. Okej. Då behöver jag typ bara såhär. Och plånbok. Så. Då drar vi. Just det, AirPods. Vad fuck är de då? Och då ska jag ha med mig jackan till Skyler. Okej, så. Då drar vi. Oj, nej. Det kommer glass. Glassen kommer. Det är gosigt, gumman. Alltså jag kan för mitt liv inte somna. Det är så irriterande. Ja, jag har pyjamas på mig. Det är så kallt. Alltså jag är ju inte skapt för att bo i Sverige egentligen. Det, alltså redan nu i september börjar jag sova med pyjamas och tjockt täcke för att jag tycker det är kallt. Men hur som helst, jag bara jag vloggar sen. Alltså ni såg att jag träffade Pontus och hans familj. Och vi träffade lilla babbisen. Vi satt och fikade. Och sen åkte vi hem. Jag åkte hem hit och Frida kom hit. Jag fixade hennes naglar. Jag fixade Fridas naglar och vad heter det? När jag var klar med det så jag städade undan och sen öppnade jag mitt Shein-paket. Det var så mycket att gå igenom. Det var i stort sett bara jobbkläder. Aj, aj, aj. Alltså hon ska alltid gå på min tutte. Och det gör så ont. Alltså typ hela den här, det är typ bara en stor knöl just nu. Det är helt sjukt. Men ja, jag köpte en massa jobbkläder. För att det är såhär, ska jag ha nya jobbkläder och köpa det på typ så här vanliga butiker? Eller så här online. Alltså du får typ punga ut typ 400 för en outfit som man ska ha i typ så här
40 sekunder. Så att det suger. Så jag bestämde mig för att köpa det på Shein. För de har extremt mycket sådana. Och det var i stort sett bara jobbkläder och underkläder liksom. Men jag är nöjd med det som jag har. Och imorgon, eller idag snarare, klockan är liksom 1:15. Så ska vi, jag, min kompis och hennes kompis. De hade fixat någonting att vi skulle jobba hos en specifik känd person. Jag vet inte mycket jag får säga. Jag får skitsamma. Vi får se imorgon. Men jag är jättenervös i alla fall. För jag vet inte vad jag ska på mig. Vi ska vara så här värdinnor typ. Jag vet inte. Jag har ju liksom inte träffat min kompis kompis heller. Så det är typ också nervös över. Jag är alltid rädd att alla ska hata mig. Men okej. Okay. Men jag är i alla fall supernervös inför det imorgon, idag. Och jag måste packa liksom alternativ som jag kan ha på mig. Vilket är jättesvårt. Jag vet inte om det är därför jag inte kan liksom somna. Dels för att jag har ont i hela fucking tissen. Och sen det här grejen som ska ske i morgonkväll. Ja, jag vet inte. Men. Jag ska verkligen försöka. Oj, sova nu. Jag kollar på The Middle. Alltså jag var besatt av den här serien. Typ så här 2013 någonting, 2014. Jag fick av mitt ex, fick jag DVD, alltså box. DVD box med några av säsongerna. Alltså det är så kul. Och jag hittade att alla fanns på HBO. Så kul. Så jag håller på att kolla på det och så somnar till det. För att jag har ju sett det förut ganska många gånger. Men nu har jag pratat i 5 minuter här. Och inte kommit någon vart. Det jag vill säga var att jag är hemma. Bra. Jag gjorde fina snaglar. Jag öppnat mitt paket. Jag är nervös som fan inför imorgon. Och jag har ont. Nu ska jag sova. Så vi hörs imorgon helt enkelt. Jag vet inte om jag kommer kunna vlogga någonting. Helt ärligt. För att ja, jag får nog förklara lite mer efteråt. För att jag vet helt ärligt typ inte. Jag vet vem vi ska till. Eller så här, vems fest det är. Men jag vet ingenting annat. Alltså ingenting annat. Och jag vet vad det är för tema. Men jag tänker att jag får kanske catch up lite grann när jag kommer hem imorgon. Så kanske vi kan prata när jag vaknar sen. För att jag ska packa den här lilla outfit-väskan. Med vad jag ska på mig. Men jag säger godnatt. Och vi hörs imorgon. Hej på er. Alltså nu, ja. Ja men ni vet, ni har ju sett mig förr. Ska jag tända en liten lampa kanske? Så, vad gult. Alltså det här är typ bättre än när jag har det gula. Ni får leva med ljuset från tvn. Men okej, okay, jag sa ju igår att jag skulle, eller igår, det var typ i förrgår. Alltså i fredags, när jag gick och la mig. Att jag skulle starta vloggkameran när jag vaknade. Det gjorde jag inte. Utan jag blev så stressad när jag vaknade. För att liksom packa kläder och sådana saker. Gud vad trevligt med vatten. I alla fall, jag åkte, eller så här. Jag åkte till stationen, åt mat, mötte upp min kompis och vi åkte sen till Stockholm för att vi skulle jobba på Katrin Zytomierskas födelsedagsfest. Hon fyllde år och hade värsta partyt med tema Pimps and Hoes. Alltså det var så roligt. Alltså så kul tema. Och jag kände mig så hemma. Alltså i temat. Det var så här, gud jag får vara mig själv typ.
Så jag hade liksom mina jobbkläder på mig. Men vi gör så här. Jag lägger in det material jag har. Vissa är liksom liggandes för att liksom ska vara med i vloggen. Vissa är ståendes för att vara typ så här på Instagram story. Så jag visar det material jag har. I don't know if I'm okay. I don't see the light of day. Looking up to higher ground. Thinking that'll be your sweet escape. These days gotta schedule the romance. They say that love is a slow dance. A short bike ride to the crib, using no hands. Oh, did it feel like I'm floating? But I'm falling with both eyes closed when I let the world spin. Testing the water, she got my nerves tense. Back when I ain't even have a purpose, I was so eager to learn some things. Anxiety bring out the worst in me. Society paint me as enemy. My n***s making it by that remedy. I'm more occasional, don't do it regularly. Backs under my eyes, weighing down heavily. Mama been worried, the devil allegedly deep in the plan. Subconsciously wanted it since I was 10. I thought I was sharp on my scroll and my pen thinking dead. So mama found she did them ledge. She told me that's not who I am. But now these I put on for the fam, see you when I can. I'm surrounded by my feelings, I'm stuck on a Ferris wheel. I bet I perish at 140 acres. She wants the horse in the carriage, a porcelain Porsche in the garage. I talk to the mirror, I know that life's not the fairest. I lost my can, I can't pay off the bills with the blessing. Not sure I relate to the Reddit page. It's feeling like money is everything. Money is everything. It's everything I need. Till I lay my eyes on you. Know what this is, yeah, but it feel like it's real, baby. I don't wanna pretend, no. I just wanna come clear, wanna see you again. Så det var det. Och nu är vi hemma. Jag har varit hemma ett litet tag. Ja, klockan är typ 3. Men ja, men jag har tagit så mycket bilder och så mycket videos att mitt minne är fullt. På telefonen. Va? Nej, men det är första gången det hände. Jag har typ så här 200 någonting gigabyte på telefonen. Alltså jag fick panik. Jag har 256 gigabyte. Och nu har jag 741 megabyte ledigt. Alltså det här. Nej. Jag får panik. Och jag har alltså 22 911 bilder. Över 3000 videos. Alltså det här är ju... Jag måste alltså... Jag har tagit fram min dator. Innan jag åker iväg till jobbet imorgon så måste jag ha rensat telefonen. Så det ska jag liksom sätta mig och göra nu. Alltså det var inte det här jag ville göra egentligen. Men... Jag har hur som helst haft jätteroligt. Har träffat så mycket roliga människor. Och ja, men ni som såg min Instagram story, ni såg också att jag hade jävligt kul. Eller ni som följer mig på Snapchat. Följ mig på Snapchat förresten, för jag är mycket mer privat och så här rolig där än vad jag är på typ Instagram. Bara ett tips. Jag heter Denise Westman 2. För mitt första konto blev ju permanent avstängt. Eller vad man ska säga. Ja, jag blev portad från Snapchat. Skitsamma, nu måste jag verkligen föra över mina bilder och videos så att jag kan radera dem på telefonen. Så att jag kan alltså få lite material. Jag var liksom tvungen att ta bort så här appar och skit för att få mer liksom utrymme på telefonen. Så jag kunde fota och filma mer. Jag hade aldrig i mitt liv klarat mig som influencer. Alltså det hade aldrig gått. Det här är för jobbigt. Men. Nu ska jag, som sagt. Varför säger jag 40 gånger vad jag ska göra? Nu ska jag göra det här. Ni har hört det redan och ni har registrerat det. Så. Jag säger godnatt. Och. Jag vet inte om jag kommer vlogga när jag åker till jobbet imorgon. Jag vet, jag ska jobba 3 nätter i rad nu. Så att. Kanske. Vi får se. Hur som helst, vi hörs. Jag har fortfarande jätteont i min tutte. Jag är pissnervös inför onsdag när jag ska på mammografin. Så att då kommer jag i alla fall vlogga. Det kan jag vara säkra på. Men okej, okay, godnatt. Hej på er, nu vloggar jag från min telefon igen. Och jag har mjukiskläder för att jag ska åka iväg och jobba. Och jag höll på att plocka ur väskan jag hade igår. Oh, alltså det här är skorna.
Vad fint. Sen vet jag inte vad mer jag hittat här. Jag hittade lite såhär, ja men de här sytomerska pengarna åkte ner med min outfit. Pess. Och massa outfit. Alltså jag orkar inte ta det här nu. Men jag var lite så här, är det något jag ska med mig till jobbet? Förmodligen inte. Så att det där kan jag faktiskt ta sen när jag kommer hem. Men jag tänkte bara lägga undan typ väskorna in hit så att jag har det gjort. Så att ja, Luna går in i de här väskorna nämligen. Jag försöker hitta en ställe jag kan ställa er på. Skitsamma, ni behöver inte se det. Men hur som helst, välkommen till den här dagen. Jag kommer inte kunna vlogga jättemycket för jag är fortfarande dåligt med minne på telefonen. Så jag måste vara snabb. Och jag ska på vägen till jobbet så ska jag rensa. Jag rensade en hel del igår, eller i natt. Men jag ska fortsätta nu. Okej, nu drar vi. Hej. Det blev inte att jag filmade så mycket för att this bitch har inte så mycket utrymme på mobilen. Och jag har rensat och rensat och rensat. Jag är långt ifrån klar. Jag har fortfarande typ så här 22 000 bilder. Jag tror jag har rensat bort 1000. Så jag har en hel del att gå igenom om vi säger så. Det här är min. Nu äter jag frukost. Ska... Nej. Jag hade en till macka. Och så ska sova. För jag ska upp sen om några timmar. Och jobba igen. Så. God natt till mig. Men hello. Oj, varför är jag så låg? Hej på er. Nu är en ny dag. Jag vloggade ingenting från att jag liksom vaknade. Och åkte till jobbet. Jag har precis kommit hem. Eller precis var verkligen att ta i. Jag kom hem. Kastade alla sopor. Finally. Oh my god. Nu ska jag göra liksom the final touch på... Hailey's present. Oh my god, alltså. Det här har tagit en tid så att säga. Så nu ska jag liksom superlim eller hot glue. Jag fast den här. Jag måste ta ut. Jag gjorde en napphållare också. Jag vet inte om jag visar det, jag tror inte det. Så. Med hennes namn. Det ska ju fortfarande vara en sån här knips. Men sån har inte jag. Så att I don't know. Men sen har jag även, jag ska göra flera napphållare. Men jag vet inte riktigt vad jag ska göra för design. Så det är typ det sista egentligen som ska göras på hela den här spektaklet. Är den här varm nu? Ja. Oh my god, nu ska man sätta den rätt. Alltså egentligen skulle jag ha gjort det här i helt alltså, fel ordning. Eller jag gör den verkligen i fel ordning. Nu har min den här lossnat igen. Men jag tänker att jag ska, denna vecka ska jag fixa nya naglar. Och jag ska bara mäta ut typ här. Eller ska jag bara köra. Jag ska göra nya naglar och jag har även bokat, oh my god, fotmassage. Någon så här lyxfotmassage. På ett spa. För jag känner typ att det kommer jag behöva efter den här fucking veckan. Det, alltså det är så mycket som ska göras denna vecka kan jag säga. Jag har ju min mammografi imorgon. Och jag är så äckligt jävla nervös över hur det kommer gå. Um,
Alltså förlåt, men den här super, eller limpistolen, alltså det typ torkar direkt. Ah, den är så rak. Blev det gulligt? Vad tycker ni? Nej men alltså jag är jättenöjd. Jag hade velat typ gjort någonting här uppe. Jag ska klippa bort de här jävla snörena. Men liksom satt någon typ blomma eller någonting. Men alltså, vem har tid med det just nu, känner jag. Nu vill jag bara att hon ska få det här, så att jag, den har stått liksom i mitt badrum i, jag vet inte hur länge nu. Alltså jag vill typ dekorera den. Jag har ju definitivt grejer att dekorera med, men jag vet inte. Nej men snälla, vad var det jag sa? Jag ska göra min mammografi imorgon. Och alltså jag är så otroligt nervös över att de ska liksom klämma ihop mitt bröst. För att bara liksom att... Oh. Och alltså den här knölen har blivit... Alltså den har dubblat sin storlek på en vecka. Och jag är så... Jävla... Orolig. För att den gör så otroligt ont. Och men alltså jag får så fin form på själva tissen. Men... Ja. Jag känner att jag kommer behöva... Lite TLC så att säga. Efter det. Och den dagen. Jag ska försöka göra naglarna då imorgon. Jag vet inte om jag bara ska göra den här idag. För att det ska se bra ut. Om jag ska börja ta bort. Jag vet inte fan. Och sen. Så har jag. Jag tror jag och Frida ska gå till en second hand butik. Imorgon. Som jag aldrig har varit på. Vilket ska bli kul. Och sen har vi möte. Och sen efter det ska vi ha lite AV. Med dem. På mötet. Och sen torsdag har jag. Mina fötter. Det ska bli så skönt. Och efter det ska jag och mamma på synundersökning. Jag ska skaffa nya glasögon tänker jag. Och sen fredag har jag liksom. Helt tomt. Typ torsdag eller fredag ska jag förmodligen, hoppas jag, till min tatuerare och planera nästa veckas motiv. Det är nästa vecka verkligen jag ska tatuera mig. Åh, det skulle bli så kul. Och jag längtar så mycket. Men okej. Okay. Jag har haft 2 pissnätter på jobbet verkligen. Det har varit så dåligt. Så att jag hoppas att... Nästa gång jag jobbar i måndag. Egentligen skulle jag jobba ikväll, men jag fick faktiskt ledigt ikväll. Vilket känns riktigt skönt. För att min rygg. Alltså det är så kallt inne på klubben. Så att min rygg har liksom. Fuckat ut totalt. Alltså hela mitt köksbord nu är en sån här pysselhörna. Jag har ju skorna här som jag ska pimpa. Men de tänker jag att jag vill göra en hel video om. Antingen här eller på TikTok. Förmodligen kommer det bli. På TikTok. Men jag kanske är både och. Jag vet inte. Och sen då den här. Limpistolen ska jag väl slänga bort nu då. Eller lägga tillbaka snarare. Slänga bort ska jag inte göra. Och sen har jag då. Den här som jag har pysslat med lite grann. Och hello. Det här är då min så här. Self defense. Keychain, eller vad ska jag säga. Det är 4 grejer som jag inte har satt på. Dels är det en öppnare. Som är så här. Det är en öppnare på den andra också. Det här är en visselpipa som jag är så excited about. Men lyssna. Ingen kommer höra. Det här vet jag inte ens vad det är. Vad ska jag lägga här i? Eller den här? Nej. Jag har ingen aning. Och sen är det en... handsprit. Så den här kan man hänga på väskan ändå, tänker jag. Men inte på den här. Utan här har vi då. En gullig liten sån. En boll. Ett överfallslarm. Jag har inte provat den här. Jag vågar inte dra ur den. För att jag är rädd att Luna ska bli rädd. Och det är en ficklampa. Och sen en sån här. Som är... Den skadar ingenting, men den kan liksom göra ont. Sen den här, det är en öppnare. Och en tanna. Alltså,
en iPhone-penna, alltså till telefonen. Jag vet inte om den här är laglig, alltså helt ärligt. Är det här lagligt eller olagligt? Det är inte en kniv. Och den är liksom... Den är inte vass, den är lite typ... Vad heter det? Trummig. Det ser grovt ut när man har så. Men jag tycker man kan gå och hålla i den bara så här. För den här kommer inte, det kommer inte skada någon, utan det kommer bara... Vad heter det? Oskadliggöra. Heter det så? Jag vet inte. Säg gärna om den är laglig eller inte. Jag har en sån försvarsspray också. Jag vet inte om jag ska hänga på den här eller om det blir för mycket. Men jag ska hänga på mina nycklar här. Tänker jag. Så att jag alltid har den med mig. Men ja. Det var den. Så att nu kan jag ta undan liksom allt annat. Och sätta på nycklarna på den där. Så kan jag visa hur det blir sen. Men... alltså jag borde egentligen bara gå och lägga mig nu. Men jag är typ inte trött. Klockan är 20:07. Jag är inte jättetrött. Så jag funderar på om jag ska städa lite. Eller vad ska jag göra? Jag borde verkligen plocka undan och sådär. För det är lite så halvstökigt. Det är absolut inte stökigt, men det är halvstökigt. Vill du sova? Mitt hjärta. Hon brukar ju liksom gå och lägga mig sig när jag går och lägger mig. Jag borde verkligen äta något, för jag har inte ätit någonting på hela natten. Jag åt liksom en... Är jag i fokus? Nej, det är absolut inte. Jag åt liksom en kycklingcurrymacka när jag åkte till jobbet. That's it. Nu måste jag verkligen sluta prata. Och jag borde verkligen klippa videos. Så att... Gud, jag tog hem alla mina jobbkläder också. Hela väskan. För att jag ska tvätta massa grejer, för de stinker. Och så ska jag byta ut saker som jag har köpt nyligen. Så jag har lite variation. Hej, gumman. Ja. Så det ska jag också göra i veckan. Men jag tänker att... jag kanske avslutar den här vloggen här. Jag har ju ingen aning om hur mina vloggar hänger ihop. Om de ens gör det. Oftast gör de inte det. Men jag tänker att jag avslutar vloggen här, så startar jag en ny. När jag vaknar, eller... Nej, nästa gång jag vloggar helt enkelt. Men ja. Dags för mig att fortsätta med min dag. Så tack för att ni kollat. Och tumme upp om ni gillar den här videon. Glöm inte att prenumerera. Allt sånt där. You know the deal. Ni får ha det jättebra, så hörs vi i min nästa video. Hejdå!